efter. Hej Skullan. Hej Skullan. Hej, du kommer ner nu. Ja. Skullan. Hej gumman. Måste vara jättevarmt här uppe. Hej Skullan. Hej Skullan. Här kom då. Jag ska ta dig alldeles strax. Jag vill gärna kunna hänga när jag tar dig. Jag kan använda båda armarna ifall du skulle tappa balansen. Hej Skullan. Ja, hej gumman. Ja, hej. Ja, hej Skullan. Ja. Vad fint det jammar. Ja, jag vet vad det är, sir. Ja, det är bara läskigt. Det är bara läskigt. Ja, det är bara läskigt. Det är okej. Du får lite godis. Jag ska sticka vidare direkt. Ja, jag tror att vi ska gå hem va? Hejdå Skullan. Jag ska bara släppa in den. Ja.